menar, kommer man hem med en handfull riktigt schyssta bilder från en fotutflykt så tycker jag man kan vara nöjd. Behöver liksom inte ha mer än så. God förmiddag allihopa! Idag är det dags för en liten fotoutflykt igen. Och vädret är riktigt gynnsamt. Det har varit ganska stilla och klart. Så att det har bildats rejält med dimma. Grankvistar i härligt motljus. Så ser vi nog löven där borta som är orangefärgade som jag tänkte lägga som en fin bakgrund. Det kommer bli riktigt nice. Drar upp för den här slänten här faktiskt. Men som sagt, det är en riktigt fin morgon. Eller morgon, det är faktiskt förmiddag. Efter lunch till och med, om jag ska vara helt ärlig. Det kom inte riktigt ut så tidigt som jag hade tänkt mig. Men det är fortfarande väldigt bra förutsättningar. Ligger lite dimma i skogen och solen lyser upp. Så att det är riktigt goda förutsättningar. Så att det blir kul att ni hänger på den här fotoutflykten. Om du ser vilket fint ljus det är. Riktigt härligt. Eftersom det fortfarande är höstligt och fina färger så är det ju det jag är på jakt efter. Gärna lite goda grankvistar i motljus och gärna några löv i starka färger som man kan lägga. Ja, antingen så lägger man dem i bakgrundsskärpa eller så lägger man dem i fokus. Eller så tar man en bild av varje. Jag är för vana att inte komma så himla långt ner ute och fotar utan helt plötsligt så ser jag någonting. Ja, det är frågan om jag inte gjorde det nu med en gång. Kolla den här härliga. Ser ni där bakom? Härlig lav där på den grenen. Det måste man väl kunna göra någonting med, tänker jag. Det där var inte dåligt. Det måste jag ta kort på. Ja, men det ser rätt nice ut. Här är det lite väldigt ljust grön lav. Jag har faktiskt inte riktigt koll på vad den heter. Jag ska ställa in avståndet här också. Och det är inte säkert att den är just någon ögonhöjd utan man får ofta krypa ner lite på knä så här för att både titta på huvudmotivet men även vad som ligger i bakgrunden. Och jag ser att det finns lite orangea löv där borta, eklöv, som jag kan lägga faktiskt ganska snyggt. Sådär. Ja. Inte så pjåkigt. Vad tycker ni om den bilden? Ibland får man ju ta sig tid. Eller allt som oftast tycker jag så behöver man ta sig tid för att verkligen kolla in detaljerna och se vad är det som ger det bästa kompositionen. Oj, vilket starkt ljus. Men det beror på att jag förflyttade mig ungefär 2 meter. Jag skojar inte, det var faktiskt inte mer än så. Och då såg jag den här, jag kan visa, jag vänder på kameran. Det finns ju massa möjligheter att lägga huvudmotivet i fin skärpa. Jag tänker huvudmotivet får bli den. Ja, det blir väldigt mycket motljus, men den. Och sen så den grenen som kommer här får helt enkelt agera som ett litet tak, inramning ovanför den grenen där borta. Så glider jag bak lite grann. Jag har mitt 70-200. Då kan jag jobba lite grann med olika brännvidder och sånt för att få det där perfekt inramat. När jag höll på att ta den bilden och komponera ihop den så får man ju olika associationer till vad det faktiskt föreställer. Och jag tycker det ser ut som att den övre grankvisten där blir liksom som en utsträckt hand så här som greppar tag om den andra grankvisten.
Jag vet inte, det kanske bara är min fantasi som spelar med ett spratt, men jag tror nog att ni skulle kunna hålla med faktiskt. Ni får väl kolla på bilden, så får ni gärna slänga iväg en liten kommentar om ni håller med mig eller om ni inte håller med mig. Då var det färdigfotograferat vid den lite handliknande grankvisten. Och jag har ju med mig mitt EF70 200 2,8 L-objektiv ut idag. Rätt skönt faktiskt att ha lite zoommöjligheter så att man inte bara jobbar med fast brännbild. Ja, jag får väl nästan hitta på och säga att nu har jag gått 2 kilometer innan nästa. Men det är ju inte sant. Jag gick bara ett par meter och så såg jag det här fantastiska eklövet där. Jag ska passa på att ta och göra något gött med det innan solen försvinner ifrån det. Nu är det ju riktigt bra att man har en sån här vinklingsbar skärm. För då behöver man liksom inte göra de här jättedjupdykningarna ner i. Ja, det där blir ju läckert. Riktigt bra. Men nu börjar faktiskt solen försvinna iväg lite grann från det lövet. Jag var tur att jag tog det så fort. Så jag smyger mig fram genom vegetationen. För där borta är ju riktigt fina eklöv. Kolla dem. Och kolla bort här. Och kolla där. Den grankvisten med de fantastiska färgerna på eklöven där bakom. Det kommer bli magiskt. Nu kör vi alltså. Härligt upplysta eklöven med den starka orangea färgen. Och så har man de här grankvistarna som man lägger i förgrunden. Nu har jag gjort lite olika så att jag har lagt dem både lite grann längst upp i bilden så de har liksom droppat ner mot den här härliga bakgrunden. Men även ramat in och tagit hur många bilder som helst. Så att minneskortet får jobba ordentligt. Men det är det värt. Det kostar ingenting extra. Jag vet inte riktigt hur man ska lägga upp allting. Det blir nästan övermäktigt när det kommer så mycket häftiga motiv på en och samma gång. Men det är bara att ta det lugnt. Ta ett par djupa andetag och ta det lugnt. Och var nöjd med de bilderna som du faktiskt får ihop. Jag menar, kommer man hem med en handfull riktigt schyssta bilder från en fotutflykt så tycker jag man kan vara nöjd. Behöver liksom inte ha mer än så. Glöm nu inte att prenumerera på min kanal. Jag tycker det är inte jättemånga som tittar på kanalen. Det ska väl villigt erkännas. Man får ju kämpa på. Men om ni ändå är här och tittar på kanalen, mina filmer, så tycker jag att ni ska trycka på prenumerera-knappen. För det skapar ju ännu mer motivation för mig att göra ännu bättre filmer. Så att prenumerera och så tummen upp. Så syns det sådär. Vandra runt på liten yta. Där är ett par riktigt läckra eklöv som sticker ut från den stammen där. Bakbelysta. Det var lite slöjljus innan jag skiter i det så tar jag den här bilden.
byt batteri. Och tror ni att jag har med mig något nytt batteri till kameran? Nej, det har jag inte. Det var för jäkla tråkigt. Men vad fasen, jag för mig att det var fulladdat. Nej, det kanske inte var. Jag var faktiskt ute igår också och spelade in en fotovlogg. Och då var fast inte laddat batteriet efter det. Ja, så kan det vara. Då var det helt enkelt sista bilden för den här fotoutflykten med den kameran i alla fall. Den där. Det är ju min också en favoritglugg. Det säger jag nästan om alla gluggar eller objektiv. Men ja, nu var denna fotoutflykten slut. Hoppas att ni har gillat det ni ser och att ni har fått med er något lärorikt, något litet tips som ni kan använda i er egen fotografering. Tack så jättemycket för att ni tittar. Det betyder hur mycket som helst att ni finns där och tittar. Så ett stort tack till alla er som tittar. Och ett extra tack till er som prenumererar givetvis. Och ni som inte prenumererar, det är aldrig för sent att börja prenumerera. Det kostar ingenting. Det är bara att trycka på den lilla knappen.